Nyanländ. Serien som guidar dig genom Sverige. Idag ska vi ta reda på hur hälso- och sjukvården fungerar i Sverige. Och därför är du här, Anna Nergård, chefsläkare för Stockholms läns landsting. Hej! Hej! Kan inte du berätta lite? Du har hand om vården för nyanlända i Stockholm. Vad innebär det? Ja, jag arbetar med att samordna hälso- och sjukvård i landstinget på olika sätt. Och har särskilt då jobbat senaste året med samordningen av vård för nyanlända. För där är det verkligen så att vi behöver använda alla resurser i landstinget och också göra vissa särskilda insatser för att det ska fungera bra. Vi har fått en fråga på Facebook och det är Rami som undrar: hej, vilken vård kan jag som asylsökande få? Ja, när det gäller vård för asylsökande så är det så att man har rätt till vård som inte kan anstå, heter det. Och det är akut sjukvård. Som sjukvård som inte kan vänta för man har så mycket besvär eller man blir sämre om man väntar med den vården. Och sån sjukvård har alla rätt till, både om man är asylsökande eller här som tillståndslös. Okej, och vad gäller för barn? När det gäller barn upp till 18 år, då har alla barn i Sverige rätt till samma hälso- och sjukvård. Alla asylsökande har också rätt till en hälsoundersökning, stämmer det? Ja, hälsoundersökning är en jättebra grej. Det erbjuds till alla. Och det är ett tillfälle att komma i kontakt med hälso- och sjukvården. Att få berätta om vilka erfarenheter man har sedan tidigare, vilka sjukdomar man har. Och så gör man en hälsokontroll. Och det här är frivilligt och det är kostnadsfritt och det erbjuds till alla som kommer till Sverige. Och vart gör man den här hälsoundersökningen? Ja, det ser lite olika ut i olika landsting. Man får en kallelse att komma på hälsoundersökning. Men det kan ju vara så att tiden inte passade eller att man har missat eller sådär. Och då är alltid det bästa sättet att få veta vad som gäller för hälso- och sjukvård, det är att kontakta 1177. Det är en upplysningstjänst där man får information om hälso- och sjukvård, vart man vänder sig i vården, vilka rättigheter man har, allt man behöver veta. Och då går man in på 1177.se eller så ringer man på telefonen 1177. Och där kan man också få information på olika språk. Så det är en jättebra grej faktiskt. Om man vill veta vad som gäller just om man är nyanländ så kan man gå in på 1177.se/new in Sweden. Så där finns särskilt riktad information om allt som gäller just om man är nyanländ. Visst kan man ringa till 1177 dygnet runt? Ja, det är alltid öppet så man kan ringa dit dygnet runt. Superbra. Nu ska vi titta på en fråga som vi har fått på stan. Jag heter Michel, jag kommer från Syrien. Jag studerar i SFI-skola. Var ska jag gå om jag får influensa? Om man får influensa eller är förkyld eller har lättare feber eller så, då är det oftast en virusinfektion. Då ska man stanna hemma, ta det lugnt, kanske ta något febernedsättande om man behöver. Om man funderar på hur sjuk är jag egentligen eller behöver jag kontakt med sjukvården, då kan man ringa till 1177 och prata med någon där. Då får man prata med en sjuksköterska och så får man lite tips och råd, både vad man kan göra hemma och också hjälpas åt att fundera lite på om man behöver vända sig till sjukvården. Så när man väl vänder sig till sjukvården, eller om man vänder sig, så finns det jättemånga olika ställen man kan gå till. Vårdcentralen, akuten, närakuten. Hur vet man när man ska gå vart? Det där ser lite olika ut i olika landsting, men i första hand så är det alltid till sin vårdcentral man ska vända sig. Man kan få hjälp med väldigt mycket där. Och är det så att man behöver kontakt med någon annan typ av sjukvård, då får man hjälp att komma vidare därifrån. Vad gör man i en nödsituation? Vart ringer man? Om man är allvarligt sjuk eller om någon ramlar ihop eller får ont i bröstet, då ringer man alltid 112.
112. Det är nödnumret i Sverige och då kommer man i kontakt med någon som hjälper en att ordna en ambulans så att man snabbt får akut sjukvård. Så det är ett jätteviktigt telefonnummer, 112. Det är dit man också vänder sig om det är någon annan typ av livshotande fara, en brand eller någonting sånt. Vi har fått en till fråga på Facebook av Marwan som undrar vad kostar ett läkarbesök? Då är det igen så att det beror lite grann på vilket landsting man är i. Så det bästa man kan göra är att gå in på 1177.se och få information om vad som gäller just i det landsting man är. Sen är det lite särskilda förhållanden om man är asylsökande till exempel, för där är det samma avgifter i hela landet och då kostar ett läkarbesök vanligtvis 50 kronor. Kan vården kosta hur mycket som helst i Sverige? Nej, det är så att det finns något som heter högkostnadsskydd. Och det betyder att när man har betalat 1100 kronor för sin sjukvård, då har man fri sjukvård under 12 månader. Hur är det med tandvård? Tandvård betalar man för själv, men det är viktigt att veta att för barn och ungdomar till och med det år man fyller 19 år så är tandvård gratis. Gäller det tandreglering också? Ja, när det gäller behov av tandställning då gör man alltid en särskild bedömning och ibland kan det vara så att det ingår i det man får när det gäller barn och ungdomar då. Och ibland är det så att man får betala själv om man vill göra en tandreglering. Vi har fått en fråga på Facebook. Var ska jag gå om mitt barn blir sjukt? Oftast om ett barn blir sjukt så är det till vårdcentralen man ska vända sig. Där finns läkare och sjuksköterskor som gör bedömning och hjälper till så att man får rätt behandling. Så det är oftast till vårdcentralen man går. Är man akut sjuk eller livshotande sjuk, då är det alltid 112 man ska ringa. Och vad gör man på barnavårdscentralen? På barnavårdscentralen så utförs hälsokontroller på barn upp till 6 års ålder. Och sen är det så att sen finns det sjukvård i skolan också, skolhälsovård, som sen hjälper till med det här som är en koll på att alla barn växer som de ska och utvecklas som de ska. Och det här med vaccinering, hur funkar det? Vaccinering erbjuds till alla barn och det görs i samband med de här hälsokontrollerna. Så alla barn i Sverige har rätt till kostnadsfri vaccination när det gäller de här vanliga barnsjukdomarna som man brukar säga, mässling och påssjuka och röda hund och så. I Sverige så har vi offentlig vård, men det finns också privat vård. Finns det någon skillnad för patienten? Nej, för patienten är det ingen skillnad. Landstingen har vård som landstingen utför själva, men ibland så låter man privata vårdgivare utföra vården. Men då är det när man har avtal med landstinget. Så kostnaden för patienten blir samma. Nu ska vi kika på en fråga vi har fått på stan. Jag heter Marie, jag kommer från Syrien, jag är 21 år gammal. Vad är vårdgaranti? Vårdgarantin är ett sätt att se till att man inte behöver vänta för länge på den vård man behöver. Och då är det så att vårdgarantin säger att man ska kunna få kontakt med sin vårdcentral samma dag som man behöver kontakt. Man ska kunna ringa dit och få kontakt med någon på vårdcentralen. Den säger också att inom 90 dagar ska man kunna få träffa en specialist om man har någon särskild sjukdom som behöver specialistvård. Och lika inom 90 dagar från det att man har träffat en specialist så ska man få sin operation eller sin behandling. I Sverige har vi någonting som heter patientlagen. Vad betyder den för oss patienter? Ja, det är en lag som trädde i kraft 1 januari 2015. Och i den lagen så lyfter man särskilt fram hur viktigt det är att man som patient är delaktig i sin vård. Att man verkligen får vara delaktig. Att det är jätteviktigt att man får information som är anpassad till en själv och hur man ska få den informationen. Och en hel del annat just som stärker patientens delaktighet i vården. Vad ska man göra om man är missnöjd med den vård som man har fått? Om man inte känner sig nöjd med det som har hänt, man kanske behöver mer information eller någonting sånt, då är det bästa alltid att vända sig till det ställe man har varit på och prata igen med dem man har träffat.
Är det så att man inte är nöjd och känner att man vill prata med någon annan om det här, man kanske behöver hjälp i kontakten med vården, så finns det en patientnämnd i alla landsting. Och dit kan man också vända sig om man inte känner sig nöjd med den vård man har fått. Sen finns det en myndighet i Sverige, Inspektionen för vård och omsorg, som har ansvar för tillsyn av all hälso- och sjukvård i Sverige. Och är det så att man känner sig felaktigt behandlad eller uppfattar att man har fått fel medicinsk behandling, då kan man också vända sig till Inspektionen för vård och omsorg. Så när Inspektionen för vård och omsorg, IVO, de liksom granskar hela vårdsystemet och ser till så att allting är bra? Ja, så kan man säga. Det är en tillsynsmyndighet som ser till att all hälso- och sjukvård bedrivs enligt de lagar och författningar som finns i Sverige. Det är också till Inspektionen för vård och omsorg vården själv kan vända sig om vården uppfattar att någonting har gått fel. Då har vården skyldighet att anmäla det till Inspektionen för vård och omsorg. Ibland kanske man inte vill att någon annan ska veta att man har varit hos doktorn. Och vi har fått en fråga här på Facebook av Mustafa som undrar: vem får veta om jag har varit hos doktorn? Inom sjukvården i Sverige så har alla som arbetar tystnadsplikt. Det betyder att man får inte berätta för någon att man har träffat en patient, utan det är mellan patienten och de personer man har mött i vården. Som papperslös kanske det är extra känsligt just det här med tystnadsplikten, och man kanske blir rädd för att gå till läkaren då. Gäller sekretessen alla? Ja, alla som jobbar i vården har tystnadsplikt. Man får inte tala om vad som har hänt på ett besök i vården och heller inte om man har varit på ett besök i vården. Det finns ett undantag, och det är om man är misstänkt för ett allvarligt brott. Men för de allra flesta så är det så att det är tystnadsplikten som gäller. Vi har en mejlfråga från Ahmed som undrar: hej, jag har skadat min hörsel i kriget. Hur kan jag få hjälp? Det bästa om man behöver hjälp med någonting sånt är att vända sig till vårdcentralen. Man har rätt att få hjälp med de hjälpmedel man behöver. Och det kan vara olika typer av hjälpmedel. Det kan gälla hörselapparat, rullstol, kryckor, sådana saker. Men ta kontakt med vårdcentralen så är det de som gör bedömningen och så får man hjälp till det. Vi har fått en fråga på Facebook från Zahra. Hon skriver: hej, min pappa vet inte vad läkaren sa och undrar vad han ska göra nu i efterhand. Ibland kan det vara bra att ha med sig en anhörig på besöket så att man är 2 stycken som hör vad som sägs. Skulle det vara så att man faktiskt kommer på i efterhand att man vet inte riktigt vad som sades, då får man kontakta det ställe man har varit på igen, och ibland kanske det blir så att man får boka in ett nytt besök och så vara noga då med att man verkligen får med sig den information man behöver. Och om man inte kan svenska, vad gör man då? Då har man rätt till en tolk. Och det är bra om man talar om det redan när man bokar sitt besök med sjukvården, så får man också hjälp att boka en tolk. Om man är hörselskadad till exempel, finns det hjälp att få då också? Ja, då kan man få hjälp av en teckentolk. Jag heter Itab El-Khadra. Jag bor i Stockholm. Jag gör en sjuksköterska i Sverige. I olika länder så har läkare och sjuksköterskor olika roller. Hur funkar det i Sverige? Det där kan ju se lite olika ut, vem som gör vad i vården. Som sjuksköterska i Sverige så har man en högskoleutbildning på minst 3 år. Ofta är man också specialistutbildad. Så att det är ju så att det är en självständig yrkesgrupp som man träffar på till exempel på vårdcentralen som distriktssköterska. Vi har fått en till mejlfråga som lyder så här: hej, jag får inte antibiotika när jag går till doktorn och har ont i halsen. Varför vill hon inte ge mig det? Ja, det där är ju en lite lurig fråga. Ofta om man har en förkylning eller ont i halsen och så är det en virusinfektion och inte bakterier. Och antibiotika biter på bakterier. Virus får man bara vänta ut. Sen är det faktiskt så här att kroppen klarar att läka många bakterieinfektioner också utan antibiotika. Och det är bra.
Därför att det finns en liten risk för att bakterier som finns runt omkring oss blir motståndskraftiga mot antibiotika. Och det är jätteviktigt att vi har antibiotika kvar som fungerar när man blir riktigt sjuk. Så därför är man rätt noga med den där bedömningen att inte ge antibiotika i onödan utan bara när det verkligen behövs. Tack så jättemycket Anna för att du svarade på våra frågor. Det var allt för idag. Vi ses!